Den lilla prinsen Det var en gång en liten prins som levde för sig själv på en liten asteroid som hette B612. Han kände att han skulle ta hand om sin planet, så han rengjorde alltid sina tre vulkaner och beskar baobabträdens rötter, som växte lömskt under marken och kunde dela planeten i bitar. En dag växte en knopp fram och blommade ut. Den lilla prinsen hade aldrig sett en blomma förut. Du är så vacker, sa han. Jag ska vattna dig och skydda dig med den här glaskupan om natten. Den lille prinsen kallade henne för Rose. Han älskade henne väldigt mycket och Rose älskade sin lille prins. De var alltid tillsammans, men eftersom Rose ständigt krävde lille prinsens uppmärksamhet började han tvivla på hennes känslor för honom. Lille prinsen bestämde sig för att det var dags att träffa nya vänner så han begav sig på en resa runt universum och lämnade Rose därhen. På den första planeten han kom till hittade lille prinsen en kung som hade bott där ensam i många år. När han såg lille prinsen sa han glatt Utmärkt! Utmärkt! Nu har jag någon att regera över! Så kungen började domdera honom och kalla honom sin undersåte men lille prinsen var inte van att bli bestämd över. I vilket fall som helst ger inte vänner varandra order. Så prinsen bestämde sig för att ge sig av. Den lille prinsen fortsatte sin resa och på nästa planet fann han en väldigt välklädd man. Den fåfänge mannen sa till den lille prinsen Åh, nu finns här någon som kan beundra mig! Mannen klädde sig i alla möjliga kläder och förväntade sig att lille prinsen alltid skulle säga så bra han såg ut. Men efter ett tag tänkte lille prinsen, vänskap borde inte baseras på intresse, så han gav sig av. På nästa planet fann lille prinsen en gammal man med en massa böcker omkring sig. Vad handlar alla böckerna om? frågade lilleprinsen. prinsen. Jag är geograf, sa den gamle mannen, så jag skriver om floderna, bergen och öknarna Berätta för mig om din planet, så kan jag skriva om den. Lille prinsen började tala om sig själv, om vulkanerna, baobabträden och givetvis om sin rose. Så underbart! Men jag kan bara skriva om saker som varar för evigt, så jag kan inte skriva om dig och din rose, sa geografen. Lille prinsen hade aldrig tänkt att han eller hans rose inte var för evigt och han kände sig ledsen. Geografen brydde sig inte om honom och det gör vänner. Så prinsen gav sig av till en planet som hette jorden. På jorden träffade lille prinsen en räv och frågade henne Kan vi vara vänner? Bara om du tämjer mig, svarade räven. Lille prinsen blev intresserad. Vad betyder tämja? frågade han. Det betyder att skapa band, sa räven. Annars är du bara en liten pojke bland tusen andra små pojkar för mig och jag behöver dig inte och du behöver inte heller mig för jag är bara som vilken annan räv som helst. Jag börjar förstå, sa den lille prinsen. Det finns en blomma. Jag tror hon har tämt mig. Jag saknar henne väldigt. Så den lille prinsen insåg att trots att hans blomma var så stolt och ombytlig var hon unik för honom och en sann vän. Min Rose behöver mig, tänkte han, så han bestämde sig för att återvända. Tillbaka hos sina vulkaner och baobabträd kramade lilleprinsen sin vackra Rose. Jag ansvarar för dig, sa han till Rose, och jag kommer vara med dig för alltid. Slut.